Locke borta. Förhoppningsvis händer det ingenting spännande nu med att bilen startar och att den faktiskt går åtminstone hyfsat tills dess att vi fläkten kickar igång. Sen är vi nöjd. Hallå, hallå. Vi startar den här videon jävligt starkt tycker jag. Genom att snabbt smälla ihop det lilla som behövdes för att kunna starta och låta den stå och varmköra. Vilket det kunde inte ha gått bättre, ärligt talat. Förutom att den inte hade någon tomgång när den var kall. Vilket inte är helt oförväntat med helt omappad E85. Så fanns det absolut ingenting att anmärka på, vilket... Om du någonsin har gjort den första start med någonting, det är bra, det är en bra dag. Och i sann Audi-anda så blev till och med tryckarna tyst till slut, vilket det signerar starten på säsongen för min del. Så nästa steg är uppenbarligen en provkörning. Uppenbarligen saknas det ju fortfarande lite grejer här i fronten. Så att den här videon ska vi sätta ihop fronten och några inredningsbitar.
Sen får vi se, får jag väl strypa fast GoPron i pannan igen och sen får vi ut och provköra lite igen och se vad som händer. Det ska bli sjukt spännande faktiskt. Den känns, det känns lite mer lättsnurrad nu än vad den gjorde med K1-systemet. Den går definitivt mycket renare på tomgång och det känns som att den svarar mycket bättre när man gasar, vilket jag vet inte varför jag är förvånad över det. Så ja, jag börjar med att peta dit fronten och torka av motorutrymmen lite grann efter att vi har skitat ner igen. Och sen då, ja, återkommer vi. Så idag händer det. Jag tänkte att vi skulle smyga iväg på en provtur. Dels, jag har lite tid över idag. Sen så har det varit plusgrader i ett par dagar nu så att åtminstone de stora vägarna är fri från snö. Så under en vecka eller en och en halv eller något sånt där nu så har jag jobbat på Kallstartsmappen. Den börjar bli hyfsad faktiskt. Jag lärt mig på saker efter vägen så då har man fått... inte riktigt 100% börja om från början, men definitivt fått hoppa tillbaka ett par steg. Men det är okej. Okay. Sen då har vi som sagt, förutom tomgången så har jag inte rört bränslemappen överhuvudtaget. Och jag har definitivt inte rört tändningsmappen någonting alls. Så att vi tänker ju inte gasa satan direkt, utan vi vill bara puttra runt och hoppas på att vi inte faller isär. Och jag har lagt in sådana här säkerhetsåtgärder så att vi kan inte fucka upp någonting allt för hårt i alla fall. Så att utan datorn räddar oss. Så. Nästan. Andra gången gällt. Vi driver framåt. Coolt. Ska jag stänga portan? Fångade ju tomgången där i alla fall, det är bra. Kopplingen känns jättekonstig jämfört med hur den var en gång i tiden.
jävlar vad turbon börjar ladda fort. Vad i helvete? Hur kan jag både ha dumpljud och turboflutter genom filter? I och för sig kanske alltid turboflutter, men det var det att K1-grejen har varit i vägen så jag aldrig hört det. Alltså jag hör turbon börja spola innan 2000 varv. What the fuck? Ja, kylningen verkar ju funka bra i alla fall, för vi har... Det sjunker, vi kommer inte... Kommer typ inte över 80. Alltså det är sjukt att jag, alltså jag hör, jag vet inte om ni hör, men jag hör turbon vissla nu på 2000, det är som en diesel. Oh jävlar. Det här är, okej, 35% gas. Ja, han klippte på någonting nu, men vi cruisar jävelsnålt. Jättesnålt cruisar vi. Landan lägger på 30% och jag ser fortfarande att vi är snål, så att... Vet du vad, jag tror att man ska ta tag i hela bordet och lägga på 30% överallt. Bara få komma närmare dit vi vill i alla fall. Jag har en hellre alldeles för fet än alldeles för mager. Så, tog tag i alltihopa. Gav han 30% överallt. Varningen vi slog i, det var faktiskt boostkatten, så att utan någon anledning laddade vi över ett kilo, trots att laddtrycksstyrningen bara var inställd på 0,5, så att ja, jag vet inte vad vi gör med det. Han känns redan lite bättre att köra faktiskt med allt extra bränsle. Och kylningen verkar ju funka kung i alla fall. Det är ju för sig jävligt kallt ute idag. Det är mycket kallare än vad den här bilen förmodligen någonsin kommer se, men... Men tempmätaren går inte ens upp till dit den ska vara. Laddtrycksstyrningen, den funkar inte alls i alla fall, för det är ett och ett halvt kilo och det är... Nej. Men varför laddtrycksstyrningen inte funkar? Märkligt. Ja, kylan är för bra, den, alltså den sjunker, den är på 76 nu. Vänta, varför är den på 76? Vad gör termostaten? Ingenting. Hum. Om jag var laddtryck, varför skulle jag inte funka? 1,3 kilo laddtryck. Vilket, alltså vi hade ju typ 1,2 innan, men... Wastegate-fjärden är typ en 0,7, eller ska vara, i alla fall. Hur kan vi ens jobba oss förbi fjärden? Det är ju... Jävligt märkligt, måste jag säga. Ja, jag vet ärligt talat inte riktigt vad som händer. Antingen har fjädern fastnat i wastegaten, eller så har jag kopplat någonting ordentligt galet, men jag... Eller så att jag ser inte... Jag förstår inte riktigt varför. Men det är också därför det är fel, antar jag, för att jag inte förstår varför. Ja, men i alla fall, jag grottar vidare i det här och sen återkommer jag när vi gör ett nytt försök. Så jag håller på och kika på det här wastegate-problemet vi har. Och då börjar jag fundera på om det är någonting som kärvar eller någonting, så att jag plockade isär det. Och sen då hittade jag faktiskt problemet, och problemet är jag. Så eftersom den här fjädern inte var ett kilo en gång i tiden, då gjorde jag den här brickan som jag la i wastegaten längst ner. Och sen då uppenbarligen glömde jag bort den. Så jag tänker avbryta mig själv här, för att det här var inte riktigt hela sanningen, visade sig. Sure, det hjälpte förmodligen inte, men faktum är att i slutet av dagen så var... Wastegate-fjädern var helt enkelt utav sig själv för
för trög för att det ska funka med det här. Och jag förstår inte riktigt varför. För som sagt, jag hade den här fjädern och den här brickan och laddade med pystrim dessutom ungefär 1-2 på förra setupen. Bara ur felsökning så satte jag tillbaka den gamla fjädern, originalfjädern, vilket är typ en original, tror jag de är på 03-04 eller något sånt där. Och alltså den fjädern gick ju och... Men med den, då funkar det klockrent. Så att vi spelade inte in någonting medan vi höll på mixar med det. För att jag, ärligt talat, trodde jag aldrig att det skulle funka och bara byta den fjädern. Jag trodde någonting i wastegaten var fel, men utan någon anledning så den laddtryckstyrningen från 80-talet var tydligen kunde hålla bättre styr på den där storfjädern som vi hade än den här moderna klarade av. En annan sak vi gjorde var att jag bytte termostaten. Det visade sig att termostaten som satt där, själva biten som rör sig så att säga, koppen, var skev, eller den hade böjt sig eller någonting, så att när den var sluten så var det fortfarande en stor glipa runt alltihopa, så att den blev aldrig någonsin tät, så att den cirkulerar hela tiden. Så att bara köpte en ny, stoppa i och ingenting inspelat på när jag höll på att byta med det där heller, det är bara en termostat, men det funkar nu i alla fall. Så att nu är allting så vitt jag vet i alla fall 100% fungerande. Vilket jag tycker för oss till en ganska bra stopppunkt för den här videon faktiskt. Nu allt, vi vet att alla system fungerar, vi vet att, att bilen går framåt och allt sånt där. Så att nu är det alltså 100% fokus på själva mappningen och inställningen utav grejerna och sånt. Så jag tror att i nästa video ska jag försöka snappa med antingen Mogge eller Tommy eller någon som får sitta bakom ratten så jag kan fokusera på prickandet i datan. Det kommer såklart vara ett rullande projekt eftersom vi liksom måste köra och logga och dona och testa och sen liksom göra om. Så det kommer ta en jävla tid. Sen är vi fortfarande på vinteretanol så att allting är ju tekniskt sett fel ändå, men ju närmare vi kommer nu desto bättre, mindre jobb kommer det bli sen när vi kan slå i riktig etanol. Inte för att, jag tror inte det spelar så stor roll i det stora hela i just det här fallet. Men man kan ju försöka i alla fall, för jag vill göra allt det här själv. Eller så gott jag kan i alla fall, för att enda biten på den här bilen som jag inte har gjort själv är också den enda biten jag är missnöjd med. Så att jag tänker inte släppa iväg någonting till någon annan, även om i det här fallet är svårt att göra utan rätt verktyg. Så tills nästa gång får ni ha det bra. Det vore kul ifall ni prenumererar. Vi är 9100 nu. Och som sagt, 10 000, det är typ, det hade varit kul att nå 10 000 bara för att det är en jämn och fin siffra. Sen om ni har missat finns det även lite nya klistermärken på hemsidan. Webblogget också påfyllt, så att om det var någonting ni var sugen på så gå in där och kika. Om inte så får ni ha det bra tills nästa gång. Och så hörs vi.